Jag tänkte vi skulle först se på ett videomeddelande från Europa. Ska vi se här. Nej. Hello everybody. In the 3 weeks that it's been since our great Peace Starts With Me rally in Vienna, I've been so inspired to learn of all the great things that are going on in every part of our huge region. More about that later, but I wanted to start today by thinking back 40 years actually, until May of 1978. That's when our True Father suddenly came to London, bringing an age of new dispensation. He gathered the members together in Lancaster Gate, gave a wonderful speech outlining a vision for Britain and for Europe to wake up and begin a new providence of God. And one of the first things he did was to hold a blessing. And this weekend, the 118 couples celebrate their 40th wedding anniversary. A very warm greeting to all of you. And I thought maybe it would be good to listen to a little bit of True Father's blessing prayer. 오늘 1978년 약속의 언약을 중심 삼고 영원한 당신의 자네의 명분을 갖추어 참된 가족을 이루어 나가는 생명노동의 아버지 친히 같이 하시다. 이들의 마음과 몸을 언제든지 당신이 주관하시었고 영원한 생명과 사랑의 세계로 전진하고 그 과정에 당신이 축복하시사 자녀들을 생산하게 하시었고 영원하신 가정으로서 부끄러움이 없는 축복과 아버지의 사랑받는 아멘. After the blessing was over, a great crusade began in Britain, and members came from all over Europe, opening up new centers, witnessing around the country, and testifying to the coming of true parents. It may be that 40 years seems like a long time ago and that we haven't yet entered the land of Canaan, but I believe the time is right and now is our chance to fulfill all the promises that we made to True Father back then and under True Mother's leadership to move forward for 2020. Let's hear about some of the great things that are going on around our region. My husband is French and I'm from Holland. We have 3 children and 8 grandchildren. We are so grateful for the blessing we received 40 years ago, and most of all to be able to bless our ancestors.
We received the greatest gift from them. Our ancestors prepared everything for us to fulfill our tribal Messiah in the Philippines. This is for both of us a real miracle. Hello, Chabuanim. Hello, Boanim. We are in France. This is our celebration birthday of 118 couple in London. We wish you good health and long life. 어머님, 사랑해요. 사랑해요. 우리 사랑하는 장부모님께 40년 전에 런던에서 축복 주시는 장부모님께 대단히 감사드립니다. 우리 부인은 지금 장부용 수련을 받고 있기 때문에 제가 혼자서 이 인사를 드리고 있습니다. 건강하시고 행복하시길 바랍니다. Dear to Mother, we are so grateful for the blessing that you give us on 21st of May 1978 in London. we went to Vienna and we thank you for the stimulation you give us. We are committed to continue to make our true parents known. Chabuanim, merci. Thank you so much for this great and wonderful time we can spend together over the last 40 years, loving each other because of your love, because of your heart and sacrifice, which gave us this together. For our children and grandchildren and so many other things, wonderfully we could experience. Thank you so much. 감사합니다. 감사합니다. We have had various missions in different European countries, especially in Spain and Czech Republic. Thank you to parents for giving us a blessing 40 years ago. Now we are grandparents. Thank you for all your love and trusting us while you were sending out as missionaries. Ja, det är klart. Okej. Nu ska vi se här. Måste jag starta om min fil här? Du får säga någonting om chokladboll. Ja, jag tänkte, jag kanske tänkte just... Jag kan säga att det här ser lite ut som en chokladboll på håll liksom. En rundring, ja. Okej. Men kanske inte. Idag är det fyrkant ska jag ta också. Är det den här? Så där, ja. Idag är ju pingstdagen. Så jag tänkte börja med att prata lite om det. Pingstdagen, det kommer ju från en judisk högtid som nästan alla högtider vi har inom kristendomen. Så den kommer från Shavuot, skördefesten. Och det firar man till åminnelse att man fick Toran, alltså Gamla testamentet av Gud vid berget Sinai. Och det här är ju grunden då till kristendomens pingst som det är idag. Och pingsten inom kyrkan, det brukar kallas kyrkans födelsedag. För det var just vid den här tiden som den första kyrkan bildades. Och historien går så här att enligt Bibeln så han gjorde sin himmelsfärd och 10 dagar efter sin himmelsfärd så skickade han en kraft som skulle hjälpa hans lärjungar. Och den heliga anden visade sig för hans lärjungar då, som genom storm och eld. Det var liksom dramatiskt. Och efter det här så kunde lärjungarna tala ett nytt språk. Det kallas för tungomålstal. För att ge en bakgrund, det börjar med att lärjungarna kom tillbaka från
till Jerusalem, och de gick till det rum, till det hus i övervåningen där Jesus hade delat ut nattvarden. Och alla var tillsammans och de liksom höll ihop. Och vad man gjorde just innan det att Judas, han var ju inte längre lärjunge, så vad man gjorde det var att man valde en ny lärjunge. Och lotten föll på Mattias, tror jag det var. Men i alla fall, efter det, de var tillsammans. Och då står det så här i Bibeln. När pingstdagen kom var de alla församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind, och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. Så att det här var ju rätt så otroligt. Liksom. Det var ett dån som hördes, och det var inte bara lärjungarna som hörde, utan det var fullt med judar där i Jerusalem från jordens alla länder, och plötsligt så hörde de sitt eget språk talas. Och de visste, folk runt omkring, de förstod ju inte alls vad som hände. Så vad är det som händer? Men och så började de skoja. Jo, men de måste ju vara fulla. De har drickit för mycket vin, de där lärjungarna. Det är därför liksom. Men då steppar Petrus fram och tar till orda. Och han säger, nej, men det är inte som ni tror. Vi är liksom inte berusade. Det är ju bara morgon. Liksom. Vi har ju inte hunnit dricka så mycket än, typ. Ja, men utan han säger, jo men vi lever i de sista dagarna, och under de sista dagarna så har Gud lovat att han ska utgjuta sin ande över människorna. Söner och döttrar kommer att profetera, och unga män ska se syner, och era lite äldre män kommer att ha drömmar. Så lyssna på vad vi säger. Och så börjar han tala om Jesus, och han vittnade, och det var på det sättet han uttryckte sig, så orden träffade rakt in i hjärtat på de här människorna. Och de frågade, nej men vad ska vi göra? Ja, ni måste bli räddade från denna ondskans tid. Se till att ni blir räddade, och ni ska döpas. Så på den dagen, efter det här, så lät 3000 människor döpa sig. 3000. Tala om effektiv witnessing i ett slag. Och det var inte bara att de lät döpa sig, utan alla de här människorna, de ingick sedan i församlingen i Jerusalem och arbetade tillsammans med lärjungarna. Så på en gång hade lärjungarna ett fundament. Så det här var ju en vändpunkt liksom i urförsamlingen, och utan den här upplevelsen, den här starka andliga upplevelsen, så hade det förmodligen inte blivit någon kyrka. Det var liksom en så oerhört stark upplevelse så att alla kunde förenas. Men hur är det då med oss i våra liv? Liksom, de kristna i alla tider, de har ju liksom längtat efter samma upplevelse av helig ande. Det finns massa kyrkor som heter någonting med Pentecostal och sådär. Så alla längtar efter det här ögonblicket igen och förbereder sig egentligen på det. Och en del kanske har haft väldigt starka upplevelser och andra mindre. Men oavsett i våra liv, oavsett liksom hur grandiosa de är eller inte, så har vi ju andliga insikter. Liksom kanske miniformat, miniupplevelser. Och temat idag, det är hur man ska göra för att hålla kvar en sån upplevelse. När man har upplevt något fantastiskt, otroligt, eller bara haft en väldigt bra insikt om ens liv. Och hur ska man kunna ha kvar den känslan även i sitt vardagsliv? Det är liksom det som är ämnet idag. För ibland är det ju så att vi förstår... Nej, vänta, nu blev det fel. Ja, just det. Nej, det blir inte fel.
Så ibland förstår vi liksom kärlek och vänskap, att livet är större än vad vi har trott. Vi känner oss otroligt upplyfta liksom, och det har hänt någonting bra. Vi känner att vi kan leva våra liv på ett nytt sätt. Jag tror i stort och smått vi har liksom alla varit med om det här. Att vi känner oss på något vis höga. Men sen, kanske 10 minuter senare, så känner vi oss så här. Ja, vi vandrar hem med våra matkassar från Ica och Konsum. Och liksom känslan är som bortblåst. Liksom. Det är vardagsliv igen. Och det här är jättekonstigt. Liksom. Det här är jättekonstigt. Vi fluktuerar. Liksom. Och det här, ibland när jag upplevde det här i början när jag var ung, då tänkte jag att det är något fel på mig. Liksom, ibland känner man sig otroligt hög och sen är allt som bortblåst och man känner sig så låg. Men det verkar vara en allmänmänsklig upplevelse. Alla känner så här. Och man kan bara läsa Bibeln, här historien om det judiska folket som lämnade Egypten, vandrade genom öknen. Och man måste ju säga att Gud verkligen stöttade det här judiska folket. Han tog bort allt vatten i Röda havet och eldstoder och allt möjligt som kom för att hjälpa dem. Så att de hade ju, deras liv var ju fullt av såna fantastiska upplevelser. Men sen om man bläddrar några kapitel till, ja då är det här med gyllene kalven, liksom, man har glömt bort precis allting, liksom, redo att vända ryggen till. Man befinner sig i en helt annan verklighet. Det är som parallella världar. Liksom, här och sen där. Det är jättekonstigt. Och då kan man fråga sig, varför är det när jag har varit på någon väldigt bra ställe, liksom andligt sett, så befinner jag mig på ett helt annat ställe sen. Och som sagt, det verkar vara som alla människor i alla tider haft det här problemet. Och andliga upplevelser, det är liksom inte som att cykla. När man en gång har lärt sig cykla, då kommer man ju ihåg det. Även om man inte har cyklat på 40 år, så man kommer alltid ihåg hur man cyklar. Men med andliga upplevelser är det inte alls så. Man kommer inte alls ihåg. Och då är frågan, varför gör vi så? Och då har jag fått inspiration av, han heter Curtis Childs från Swedenborgskyrkan i USA. Han tittade på olika filmkategorier eller genrer. Det finns ju liksom, det är jättemånga olika genrer. Det här är bara några då. Kategorier. Och det finns ju, varför, frågar man, finns det så många filmgenrer? Ja, det finns liksom en orsak. För att det är på något vis som att man inte kan kombinera de här olika känslostormarna som man upplever när man ser en film. De kan liksom inte kombineras. Så att om man ser liksom en familjefilm och eller en romantisk film och det är lite kärlek och lite komedi och skrattar och springer genom dörrar och så plötsligt så kommer en zombie som anfaller. Då på något vis då blir det en väldigt konstig film, som man inte förstår. Vi kan liksom inte hantera det där. Ja. Eller om det är ett väldigt djupt familjedrama och man grottar sig ner i ett problem och så kommer plötsligt liksom, Transformers som har någon actiongrej. Det är inte bra. Det är att på film, då kan man ju liksom kontrollera upplevelsen. Det finns liksom en story, det finns en början och det finns ett slut. Och det gör att vi kan förstå vad filmen handlar om, i alla fall nästan alltid, ibland är det inte så. Men filmen är liksom en värld som är förståelig. Problemet är ju att verkligheten inte är så, utan allting bara kommer emot oss. Liksom. Livet kastar bollar på oss och alla möjliga, liksom. Det är inte en i taget. Men problemet är att vi som människor, vi kan bara ta itu med en sak i taget. Vi har en begränsning. Och därför var det intressant, för att vi hade problem med datorn i början. Och datorn verkar ha det här problemet också.
Den har lite för lite minne. Så att man kan bara öppna ett stort program i taget. Annars så låser den sig. Och det verkar ju som vi människor är på samma sätt. Alltså det är liksom, vi kan vara på en nivå i taget och så när vi är på en nivå då glömmer vi bort liksom allt det andra. Och det är ju lite konstigt. Ja, men varför är det så? Ja, då har vi ju en del förklaringar från principerna som jag tänkte påminna om. Att principerna säger att universum består då både av den andliga världen och den fysiska världen. Och vi har det motsvarande sinnet och kroppen. Alltså det finns två verkligheter. Det är inte bara den fysiska världen vi lever i, utan det finns en andlig värld. Och så här säger Sanne Far: All of you possess a spirit called a spirit self in the unification church and a physical body. The unit cells of our spirit self, even though invisible to our own eyes, exist in just the same way as physical cells. The spiritual world exists just as substantially as the physical world, even if we cannot see it. Alltså, vi kan verkligen se den fysiska världen, men den andliga världen är precis lika verklig. Så att vi har både ett andligt jag och ett fysiskt jag. Det är viktigt att komma ihåg. Så att i oss själva, vi består liksom både av himmel och jord, och det är vårt naturliga tillstånd. Men vi fluktuerar, det är det som är mellan de här tillstånden. Det är en växelverkan mellan himlen inom oss och jorden inom oss. Men båda finns där. Vi är liksom som ett mikrokosm, vi är som ett medium. Och vår uppgift är egentligen att vara en länk mellan de här två, att förena himmel och jord. Ibland är vi inte så bra på det, men det är på något vis vår mission här på jorden, att bli ett medium, att kunna förena den andliga världen och den fysiska världen, högt och lågt. Det är liksom, ja, det är vår mission här på jorden, här i livet. Så båda upplevelserna, både av den andliga upplevelsen och den fysiska upplevelsen är liksom giltiga. För vi är här på jorden för att ha en upplevelse av det fysiska livet. Men om vi gör det här rätt, då kan vi liksom bli ett ankare mellan de här två ytterligheterna som det ibland upplevs. Men hur kan man då göra för att föra de här två världarna närmare varandra? Hur kan man liksom plugga in i det andliga till himlen i vårt vardagsliv? Ja, det är ju många saker man kan göra. Men jag har tänkt alltså på en praktisk sak vi kan göra. Det är att ge akt på hur vi tänker. För att jag tror ändå, för att komma någon vart så måste vi tänka rätt. Vi måste ge akt på hur vi tänker. För att om vi tänker fel, då i slutändan kan liksom ingenting bli rätt. För att göra det lite enkelt då, så vi har ju dels ytligt tänkande som kan vara fysiskt och materialistiskt tänkande. Det är då när vår amygdala, liksom reptilhjärna, styr. Det är mer instinkter och kroppen. Och när man har ett ytligt tänkande, ja, då ser man bara lite på ytan utan att egentligen tänka efter. Det blir lite enkelt. Det blir aldrig så bra. Det är om man sitter i en bilkö och blir väldigt irriterad på all trafik runt omkring en och inte inser att man själv är faktiskt en del av trafiken. Och vad vi då ska göra, vi ska försöka föra över vårt tänkande till ett djupt tänkande som blir mer komplext. Och det här är ju lite mer krävande. Det går lite djupare, som sagt, utforskar mer världen. Och då måste man ha en inställning att man försöka leta efter sanningen, försöka ställa de stora frågorna och sen lyssna efter svar.
Och det här är ju nästan som ett jobb. Det krävs en ansträngning. Det tar vilja. Det här tar tid. Men det som är bra med det djupa tänkandet då, det är att det andliga jaget, vårt andliga jag, det blir starkare. För att om vårt andliga jag blir starkare, då kan vi liksom föra ihop himmel och jord och det blir närmare varandra. Det blir inte ett sånt gap. Men räcker det här då ända fram? Ja, jag har ett slutord här från Sun Myung Moon. Then, when can a spirit self and a physical body become one? This is the problem. It is similar to a tuning fork. When a tuning fork is struck, it can make a nearby tuning fork resonate at the same frequency. The spiritual situation is parallel. Once God's love matches perfectly with our mind, our body automatically responds. Therefore, that which lets our mind and body resonate 100% and allows them to come into the realm of oneness is not God's wisdom or power. It is only love that does the job. Only love. Så vad han säger i korthet, det är att när vi har lärt oss att se på världen och oss själva med samma kärlek som Gud har, då kan vårt sinne och kropp, vårt andliga jag och vårt fysiska jag förenas. För att till syvende och sist är det bara kärlekens kraft som kan förena. Det är den enda kraften som kan förena. Men vi har fortfarande vårt ansvar att förverkliga det här på jorden. Att vara det här mikrokosmos och den här länken mellan det andliga och det fysiska. Och det är faktiskt i hela universum är det bara människan som kan göra det. Gud kan inte göra det. De som har levt tidigare kan inte göra det. Och definitivt tyvärr inte djur heller eller växter eller någonting. Utan det är bara vi människor som har den här missionen och som har möjlighet att förverkliga det. Tack så mycket.